för oss så är praktikanter av det här, av den här sorten en möjlighet att få in friskt blod i företaget, få in nya tankar och också någonstans bygga lite för framtiden. En praktikant ger oss möjlighet att experimentera och testa nya saker. Ulkomaan työskentely kyllä antoi näkemystä ja kokemusta aika reilusti. Se antoi mahdollisuuksia kehittää eteenpäin meidänkin työkulttuuria ja nähdä toiselta kantilta asioita. L'esperienza risulta essere sempre molto interessante perché entra in azienda un nuovo modo di pensare, di interpretare il lavoro, di vedere la vita. E quindi per l'imprenditore l'esperienza di Leonardo diventa proprio un'esperienza di vita.